Välkommen till episode 2 av Summer Bulking. Ni är precis i tid för telefonkörsbyte och sista setet på incline hantelpress. Som ni vet så är det sista setet, då är det all out plus ett dropset om man inte har någon som spottar. Så att Först plockade jag fel fucking vikt. Så är det, jag tar den för 650. Så att jag tänkte, vad fan. Det är så mycket lättare. Men man såg alltså. Repsen gjorde på 50. Det är ett perfekt exempel på. Alltså hur man. Alltså måste pusha sig. Även om de repsen inte var typ så fina. Jag skulle inte säga att. En kan vara fin. Men. Måste chocka CNS ibland, och det är just det detta sättet är till för. Sen plockar man en lättare vikt så man får in de fina repsen, riktigt lång, negativ, explosivt upp. Så det är ett sätt. Inte van det där. Fy fan. Jag tänkte jag gör så här istället för att typ spara tid. För vi tänkte inte typ vlogga hela dagen idag. Så för att spara lite tid så kör vi bara de sista seten. Vi visar de sista seten. Och nu är sista setet sittande press för axlarna. Med stopp i botten. Vilket är sjukt mycket tyngre än att köra liksom. Så att du sitter och du har fart med det hela tiden. Stoppar du i bottenläget och har spänning hela tiden, så det gör sjukt stor skillnad. Mycket bättre och mycket jobbigare. Så du lär för sänka vikterna, men det är värt det, jag lovar. It's all about humanity. Kör med stopp i axelpressar i detta upplägget. Första passet så fick man typ köra, jag tror jag körde 20 eller 22 som på det tunga sättet. Så nu på 30, så det är ändå 8 kilo mer och 2 reps mer. Så det är gains. Då är vi på tredje övningen. Jag kollade för jag tog timer, för vi skulle tajma att vi gjorde två minuters vila på incline och axelpress. Så kolla nu, så vi har kört pressar i typ 37 minuter. Det är fan sjukt länge. Det har känts som att vi kör typ i 15.
Men i alla fall, nu har vi kört ett set på denna också. Det var min favoritmaskin innan när jag var mycket här på Ego. Vi kör på Ego idag för att Victor och Sebbe, de har inte på Ironworks än. Precis, än. Så, men detta var min favoritövning på bröst när jag körde här hela tiden. Så det känns faktiskt jävligt nice att få köra den igen. Så det sista setet. Vi kör bara två set på bröstmaskin. Så det är all out nu. Full rulle. It's all about humanity. Det handlar typ inte om hur många rep som jag gör, eller om hur bra det gör dem. Kan du göra 8 reps som är lika bra som 20, alltså kontaktmässigt och hur djupt du kommer, hur du kontraherar alla muskelfiber. Lägg mer fokus på att göra riktigt fina reps, alltså riktigt, så att du riktigt känner det. Bra reps helt enkelt. Det är bra när det är bra. Kör vi. Dödens död. Då känns det när man får... När man får liksom... Jag säger att här, du har 2 set för dig. Ja. Då känns det att liksom köra... Alltså du bara har 2 set för dig. Ja, det blir ju en annan inställning. Vi all out direkt. Ja. Bara följt oss. Jag tycker också det. Så vi får ett annat mindset. Typ när vi har kört förut och jag har sagt typ... Ja men vi kör... Kör 2 set sen kan vi se. Och så ja. Känner efter. Kör man 3 tunga sen. Ja, men de 3 tunga blir inte ens alltså, lika bra heller. Här vet jag att här har du 2 sätt på det att liksom leverera. Ja. För det här är liksom en anledning. Så har du 2 sätt på det och vet att du måste make it count. Ja, precis. Så att, ja, men det är så. Det är så. Jag tror många som tar fel där. Värmen upp liksom på tok för länge och typ myser på. Man känner efter. Ja. Så, jag att det här... så till exempel innan så var det mycket att man... Ja, men innan detta upplägget så kände jag att jag hamnade i en comfort zone. Alltså jag tränade hårt fortfarande, men alltså att det var inte på samma intensitet. Det var alltså, bekväm vikt när du visste, ja. Du visste vad du hade på dig. Ja. Visste, det här borde jag klara. Det här borde jag, sen gör man bara det. Ja. Det är väl 10 hemma. Är inte bättre, sämre än förra veckan. Nej, precis. En flice-variant, man får välja precis vilken man vill. Så jag börjar köra mycket underifrån. Tycker det är sjukt skönt, får jävligt bra kontakt i det. Så nu är det... Fy fan, det är tungt då. It's all about humanity. Att man bara kör 2 set här är också sjukt nice. Kör vi till ett set ganska alltså medeltungt, så du gör typ 15 reps.
hitta verkligen kontakten, rörelsebanan. Sen har du ett sätt till på dig. Och bara... gå all fucking in. Känner riktigt sjuk pump. Och vi har ändå kommit in typ 50 minuter in i passet. Och att man fortfarande kan få den här pumpen. Sjukt bra mat. Faktiskt jävligt bra upplägg. Alltså, ärligt talat, jag trodde det skulle vara alldeles för mycket volym. Jag kände att det var lite mycket volym. Så jag satt till och med ner ett set här, ett set där. Innan jag skickade ut upplägget till alla. Jag känner nu att det har ändå blivit alltså bra. Man kör en dag 1-9 en gång. Och sen vänder sig kroppen ganska väl faktiskt. Och nu känns det som att man återhämtar sig ganska bra. Man har pump hela tiden. Fast att det är liksom... det är inte bara pumpträning. Du kör fortfarande tunga vikter. Tunga set. Faktiskt jävligt nöjd med detta. Hoppas ni också är det. Dags. Vi har kört alla set förutom ett på smalbänk. Jag märker att... alltså dör man. Om jag typ får hjälp på de sista så känner jag bara i bröstet. Så jag kommer köra... jag känner att jag har en kvar. Racka, ta av, kört och fel på 50. All about humanity. It's all about humanity. Äntligen dags för att ni ska basta först, sen Bastard Burgers. Har ni sett den filmen med The Rock? Dwayne Johnson, när de är med i den djungeln, jag tror det är. Jumanji. Ja, det kanske är Jumanji när han säger. Det enda de behöver göra för att få en brud, det är att... the chest bump. Kolla kreationen. En animal fries och en Texas. Du tror en Los Angeles. Los Angeles. Så det blir en smask i sig detta nu. Riktigt nice. Samma bulking. Träna hårt, ät gott. The game. Den är riktigt fet alltså. Let's go. Vilken var vilken? Det var min. Nej, kör vi. Se ett litet bett. Ska jag det? Japp. Yep. Thank you.